Ja, 11:48. Vi har i A 2x plus 8 är lika med 20. Vad ni kan göra är att bli av med 8 först, som jag sa hela tiden, att bli av med positiv och negativ först. Så vi har positiv 8, motsatsen är negativ 8, gör ni till båda led. Så ni har 2x är lika med. Skulle använda samma för som där uppe. 2x är lika med, den blev 12. Och sen, vad ni kan göra nu är att bli av med 2 då. Därför är det multiplikation som jag måste dividera det med 2, båda leden då. Så har vi 1x är lika med 6. Ni kan testa om det är rätt. Okej, det nästa är nästan exakt lika. Skillnaden bara att vi har negativ 12. Och negativ 12 motsatsen är positiv 12. Vi gör det båda leden. Så är det 4x är lika med 35. Ja, jag glömmer det hela tiden. Vi får se. Rätt ska det vara. 5x är lika med 35. Och sedan 5x, vi vill göra det till bara x, så vi dividerar med 5. Båda leden. Som vanligt så har vi x är lika med 7. Ska vi fortsätta med C? 9 plus 3x är lika med 30. Många blir förvirrade kanske att det blev konstant först. Men blir inte förvirrad. Tänk bara att det är positiv 9 just nu. Så motsatsen är negativ 9. Negativ 9 där också på andra leden. Men så är höger led. Så den här blir 0. Så har vi bara 3x är lika med 21. Och vill bli av med 3 igen, så det är en multiplikation. Så dividerar vi med 3. Dividerar vi också med 3. Det är 21 där då. Och då har vi 7. Det är samma med D då. 100 är positiv, så har vi motsatsen är negativ 100. Så har vi 4x kvar där på vänstra leden. Vänstra ledet är lika med 300. Och då dividerar vi med 4. Därför vi vill bli av med 4. Det här blir 1, så har vi bara x kvar där. Så ska vi räkna 30 dividerat med 4. Hur många 4 på plats är 30? 7. Och sen har vi 2 kvar. Så har vi 20 dividerat med 4. Och det är 5. Det är 75.